Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Minecraft Dungeon nu. Okej, så idag vi ska köra det här Fury Forge. Forge. Jag tror den här är den svåraste. Jag tror att det här är den svåraste. Ja, det tror jag. Jag tror att det här är den svåraste. The Fiery Forge, where the Arch Illager built monstrous machines that devastate the villages of the overworld. You must be stopped. Strike with everything you've got and raise this forge to ruins. Okay, so nu börjar vi, mina vänner. Ja. Oj. Nu, jag behöver mest är pilar. Just nu. Och bara ni. Som jag behöver döda mig. Hej då, åh gud, vem var det? Hej då, mina vänner, jag kommer dö här. Åh gud, jag dog, alltså jag dör i början. Nu behöver den. Åh, hej då. Fuck yeah. De är monster, vad ska vi tacka dem för? Exakt. De är monster ju. Oh, pilar. Gud vad det är du skadar. Du skadar sönder. Oh my god. Vet du hur jag slår dem? Oh my god. Yes. Så. Sen, jo, här behöver vi. Va? Find the... Vänta lite. Bara bra dörra spindlarna. Jag skulle ju backa bak, jag vet inte. Nej, går iväg. Åh, hej då! Så hej då. Och pilar! Jag är beroende på pilar. Men faktiskt om jag har en. Hallå, gå iväg från alla spindlarna. Så. Då. Vi ska dit igen. Nej, vänta lite. Jag vill få lite. Hej då. Nej, varför slog jag inte dig?
Nej, jag missade. Gud, jag missade inte. Men bara för att du har en zombie. Så, gud, vad emeralder flyger. Emeralder. Come on, då. Va? Okej, då. Nej, men jag går i förfarande. Vänta lite, kolla på kartan här, ja. Nej, vi går där först. Eller där, ja. Och sista. Tack så mycket för pilarna. Sen... gud. Nej, spring. Det är så smärtsamt. Men alltså, hej då du. Måste slå ihjäl. Nu måste jag använda mina pilar igen. Jag brukar se pilar. Oh my god. Gud. Där. Men faktiskt, han är lite lättast där. Bara lite. Kolla, behöver bara gå runt det. Så är det bra. Så jag kan skjuta mina. Gud. Hej då. Vi tar inte liv. Hej då. Nej, hej då. Oh my god. Nej, alltså. Jag missade. Red to golden. Hej då, red to golden. Golem är död. Jag har bara 11 pilar kvar. Jag behöver mera pilar. Tänk om varje skelett kan tappa en pil. Då är det superduper bra. Okej, så. Nähä. Hur mycket liv har jag? Alltså, hur mycket liv har jag? Okej, nu ska vi se hela kartan. Oh my god, var kommer du ifrån? Jaha. Jag förstår ingenting. Inte vad det kommer ifrån. Jag kommer att mätta. Du heller. Gud. Jag gillar inte att jag slåss med dig. Hej då. Bomb. Gud. Jag pilar. Tack så mycket. Du måste dö. Vänta lite grann. Vänta lite. Va? Gud. Emeralder. Hej då. Vad mer? Där. Där ja. Där finns en dörr, va? Jaha. Här finns inga mobs. Jo, det kommer det väldigt bra. Hej då. Eller faktiskt ingen hej då. Jag har singlarna. Är det lätt att döda mig?
Jaha, jag går runt här. Oh my god. Okej, så. Åh gud, vad bra det här är. Nu men vänta lite, jag byter den. Till ja, jag ska enchanta den. Åh, hejdå. Du missade va? Vänta lite, va? Vad ska jag hitta på? Undrar jag. Åh gud! Jag trodde att jag skulle bli lite brinnad. Gud vad du, vad mycket du skadar, ja. Aha. Jag ska få mitt pil. Och jag ska få smaka på mitt pil. Alla får smaka. Ingen som inte får det. Sen så, hej då, där var inte jag. Sen dö! Oj då, det händer lite grejer. Nej men det kan väl inte jag veta vad det är. Åh gud. Åh, vad mycket liv de har. Men alltså, ändå jag dog. Jag vet inte hur jag dog där. Okej. Jag vet inte hur jag dog där. Eller där ska jag. Va? Hur såg du? Vänta. Men jag skulle slå dig. Jag gick för dig. Jag vet inte vad. Men, hallå. Du dog ju. Nej, men du lever fortfarande. Och det var det som jag inte vet. Varför? Åh, hej då. Hallå. Jag kan inte slå dig förr. Jag måste dö. Nej, jag hatar det. Åh, oh, hej. Hej då, där var inte jag. Hallå. Vad gör den? Nej, hur mycket liv har jag? Åh, gud, jag har mer liv. Jag har så mycket liv. Oh my god, jag har så mycket liv. Det känns som en insats. Du måste. Hallå, du måste. Du kommer missa. Åh, du går så långsamt ju. Oh my god. Hallå, det är virus här. Kolla. Wow, go! Kolla, virus? Nej. Kolla, det här är gröna virus. Oh my god. Nej. Jag skulle trycka på... Hur trappade jag på den då? Oj. Food. Eller vänta lite. Om jag skulle där. Ja. Det skulle... Här finns ingenting. Det skulle jag väl göra. Okej. Jag flyger emeralder. Nähä. Okej då. Jag har typ sett allting nu som är här. Kan man gå in i lavan, fråga. Jag kan ju inte gå in i lava. Men fast jag vet inte hur jag gick in. Så ramlade jag in i lava. Gud vad konstigt. Okej då. Men då jag vet inte. Så upp i trappan och gå.
in så här typ. Och så high type. Jaha. Vänta lite. Men här, där har jag redan sett. Jaha. Okej, så ska kolla på kartan igen. Ja, men det skulle jag ju. Då är det där jag ska. Precis där. Oj då. Karta. Ja, där ska jag. Här kom... Oh, jag hade illager. Precis det som jag tänkte. Ha! Hej då! Nu måste jag slösa mina pilar. Hallå, varför kan jag inte slå dig för? Fyden! Hallå, vänta lite, vad ska jag? Men bort med era väggar. Hejdå, det där var inte jag. Mina vänner, jag kommer dö. Det kommer jag väl inte. Sen ska jag hila lite grann. Nej, det finns inga mobs här. Okej, det finns en massa redstone här. Oj, här är det lite illager. Jag ville faktiskt kolla på kartan. Men, här. Okej. Yes! Level up! Men alltså, oj! Vänta lite. Oh! Vet du vad? Okej då. Den där är golem. Nu måste jag stå här i en bara tre. Hallå, du kan inte bara göra så. Hej då. För att döda en, vad heter det? Det där är en redstone golem. Och det där är en redstone golem. Okej, mina vänner. Huff!
hallå, hallå. Ja. Det känns som att det finns två. Men vänta lite. Oj! Vad är det? Jaha! Mot det! Åh gud! Åh gud, varför är jag här? Hurr! Era pilar. Så. Okej, ta då. Okej då, jag ska bara vänta lite på hela mina vänner. Okej, så vi kolla. Vi har lite grejer här. Nej, det vill jag inte ha. Wow, sen det här. Ja. Vänta lite. Vad är det? Okej då. Kan jag hila nu? Ja! Precis när jag kunde hila precis. Oj. Nu går det snabbt. Hej då. Ha! Så! Nu Oj. Oj. Hallå, hallå, den där zombisen laggar. Jag trodde att den skulle missa. Fast den är ju den väldigt. Det är ju den väldigt. Oh my god. Åh gud. Hallå, den kommer direkt. Jag är inte med. Åh gud. Nej. Är en gris. Gå inte. Tack. Tack. Sen ska jag dit, va? Åh, gud! Oh my god! Det är bara den sista sekunden. Oh, jag blev nästan förgiftad av det. Ja. Hallå, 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 hallå. Jo, jag kan gå. Ja. Bra. Eller faktiskt, det där är springa. Eller vad det är. Inte få det. Kolla, de dova. En skelett ever. Åh, gud! Gud, vad mycket skelett.
happens. Så, går inte iväg från mig, tack. Sen, vad finns här? Måste hila. Hej då. Så vad finns här då? Här, kom an. Gud. Amare. Go. Yes. Okej, så vad har vi här då? Den är väldigt bra. Gradera. Och sen vad den? Nej, inget. Min hammare. Woho! Så gud var. Vad har jag den då? Vad har jag den på? Jaha. Den här då. Armor. Men vänta lite. Nej, men de alla är bra ju. Det här vill jag inte ha. Och sen jag fick en till hammare. Den här. Eller nej. Vi går ut nu. Sen vad ska vi nu då? Ha! Sen vänta lite. Vad är kartan? Va? Hur mycket ställe har jag missat? Eller har jag varit där? Oj. Har jag varit där? Guden. Men här. Nej. Kom an. Gud, vad svårt det kommer att börja. Men det är så svårt. Men då, ta bort lite liv. Hallå. Vänta lite, vad gör jag? Ja. Hallå, jag har inte ens tappat något. Jag har 222. Gud. Det här vill jag inte ha. Gud. Det här vill jag inte ha. Gud, vad mycket hammare jag har. Vänta, jag vill byta min hammare till de som har höga skadeeffekt. Kanske den. Ja, det vill jag ha. Okej, så den är bra. Vänta lite grann. Ja, jag ska här. Jag ska här. Visst. Ja. Hallå. Var kommer du ifrån?
Oj. Oj, jag måste gå iväg. Annars kommer jag bli slagen. Av, jag vill verkligen ha... Vad heter det? Oh my god! Kan du skada dig eller? Förlåt, du kan ju bara glömma mig. Jag måste trampa på dem. Jag väntar, kolla. Jag måste vänta. Jag har inga pilar. Så jag kan inte slå han. Man måste typ slå han med pilar. Så kör. Come on, come on, come on. Åh, hej då! Hallå. Snappar in. Oh my god. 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 Vad ska nu? Vad ska nu? Karta? Ja. Fortsätt. Fortsättningen. Jaha. Sen ska jag dit. Vad är det? Ja. Jag har inga pilar. Det känns inte bra. Det känns verkligen inte bra. Eller hur? Vänta. Så. Jag vill fortsätta. Oh my god. Det kommer att bli en lite bra match. Det är typ mycket större. Kan jag inte bara få några pilar? Hallå! Lag! Jag kan inte gå! Gör det. Jaha! Finns det någon där också? Så vänta du tills jag slår dig! Min tro kommer säkert dö.
Äntligen, jag kunde få massa av pilar här. Oh my god, så nu är så det där. Oh my god. Så vi går. Gud. Ha! Tackar. Alltså, våga skjuta på mig. Jaha, där finns det en väg till det. Hej då. Ni alla missar. Ni alla missar. Ni alla missar. Oh my god. Då kommer jag knockbacka ni. Hej då. Hallå. Kom an. Nej men alltså, wow! Wow! Hur matchen ser ut här? Det är typ en mot 100 mob. Ja. Hallå. Måste använda lite mina pilar. För att ja. Sen gud, det kommer också bli en match nu. Åh gud, jag kommer dö. Kolla. Mina vänner, jag kommer verkligen dö. Av den där. Av en litet mobs. Så här. Det där var inte. Oj då! Vad händer här nu? Haha, du missar! Åh gud! Jag vill faktiskt inte heala. Men hallå, vad ska jag? Aha, där ska jag. Eller vänta lite, jag hör illager. Illager. Åh, ja, varför kan jag inte gå över? Hallå! Nej! Vem var du? Är du? En av dem. Gå inte ifrån mig, okej? Jag måste du få skjuta på mig, ja? Oh my god! Alltså du är så att det är han. Vänta lite. Vem var det? Det skjuter på mig, ja. Så.
Okej då, nu. Fortsätt. Så va? Vi fortsätter. Vänta lite. Jo, här. Här ska vi se något roligt. Hallå, har jag inte ätit den? Så. Vad ska vi göra här då? Oh my god. Åh oh, gud, det är många serier. Då? Ja. Nej, vi fortsätter. Okej, okay, jag vet inte varför jag ska gå dit om här finns ingenting. Utan en TNT. Ja, men en TNT. Okej då, det är bra. Vet ni hur man använder TNT? Man behöver bara trycka på... Hejdå, det var inte jag. Eller jo, det kanske är. Alla duck. Gå inte iväg på mig. Okej, så vad har vi här? Jag väntar lite. Jaha. Okej då. Vi går. Vi fortsätter. Ja, men det kommer säkert att finnas en massa av... Okej då. Defeat. Wow! Det kommer inte fungera så här. Hej då! Oh my god, jag slår fel fot. Jag väntar alltså mina vänner, jag väntar lite på healen här. Sen så väntar jag healen på igen. Gud vad det kommer va? Gud vad det kommer ha. Jag har den bästa idén, hörni. Om ni inte går, gå in i lava så kan du, vad heter det? Jag har den bästa idén. Gå in i, om det inte går, hoppa in i lava. Sen kan du, vad heter det? Sen kan du, kolla. Sen kan du, vad heter det? Spana igen. Så, det bästa sättet. Woo! Kolla, jag hoppade ner på lava. Jag hoppade ner i lavan. Ja. Sen så är jag här nu.
Så det är inte läst, så när det står last change, så är det om jag dör en gång till, så förlorar jag matchen, så är det en game over. Men om jag hoppar ner i lava så är det inte game over. Så kommer jag igen. Nej men gud vad bra det är. Om det inte går, hoppa ner i lava. Så vänta på healen igen. Det är bästa idé. Kolla. Smartaste sättet. Hela världen. Man kan slå här. Nej men det är bra ju. Nähä. Sen etta. Nu. De var bredvid. Sen så. Sen vi kan hoppa ner i lava. Vi måste släppa på mina pilar. Mina pilar. Åh hej då. Okej så. Så och sen hoppa ner i lava. Bästa idé. Nej, gå. Sen hoppa ner i lava. Okej, så. Sen det bästa sättet. Sen hila. Visst, det är bra. Sen vänta på healen igen. Nej, men det är som det är god. Kolla. Nu kan man skjuta på. Ja, kolla. Nej, jag har inga pilar. Åh gud vad bra. Jag kan slå här. Åh gud vad bra. Alltså, gud. Det känns jättebra ju. Ha. Sen så kan jag faktiskt... Man behöver typ bara vänta. Kolla hur bra det här. Om du inte bara går, då kan jag väl skjuta. Om du inte går så kan jag skjuta på dig hela tiden. Så kolla hur bra det är. Men det är bara slasha lite tid. Så. Hallå, jag ser inte det. Jo, där är du, ja. Jaha. Men du kommer dö av mina... Alltså, mina vänner, det kommer ta lite lång tid, ja. De har jätte liv. Men alltså, vad? Det bästa sättet är så här uppe. Bästa sättet står det här uppe och slå. Kör! Yes! Och sen... Okej, det tar lite lång tid att döda han för att jag skulle trycka på ett för att ha lite pilar. För att jag har inga pilar så kan jag inte skjuta på han. Arrows. Betyder arrows? Pilar? Okej då. Och sen vi ska vänta lite på. Vi väntar till att se den här. Okej, så. Jag trycker på. Yes. Hej då. Come on. Wow, nej, jag ska inte gå ner. Här är det bästa stället att döda han. Varför ska jag gå iväg? Den bästa sättet. Alltså mina vänner, ni kunde också göra så. Det är jätteroligt. Om man behöver bara stå här och dö. Nej, alltså jag missade. Bara om den där redstone monstrosi. Eller safety, jag vet. Här kommer de. Alltså ingen kan slå mig här. Och jag kan inte tappa en enda liv. Hallå, se till mig. Come on.
Nu står inte där. Nej, men stå inte i vägen. Så, kör. Jag missade. Det var det som jag ville väl inte göra. För annars så måste mina vänner vänta. Och det ville man väl inte göra. Eller hur, mina vänner? Så måste... Hallå. Så bara, nu ska man strå sitt. Jag behöver bara stå här. Det är inga farliga. Ja. Okej, skjuta en sista gång kommer han dö. Behöver bara vänta litet. Så kan vi skjuta på han. Och jag hoppas att jag inte missar. För annars så är det lite pinsamt. Och vad gör du? Annars så är det lite pinsamt här. Och din... hallå, dina monster, stå inte där. Du kommer missa om du står där. Monster! Den där redstone on strosit. Hallå, gå inte där. Okej, vi provar om jag missar eller nej. Vi behöver inte prova längre. För nu kunde jag skjuta på honom. Typ så här. Yes! Jag dödade han! Vadå, fick jag in lava? Det är så bra. Tack, ja! Sen har de kommit. Så ja. Äntligen. Vad ska vi ha? Ja. Ja. Is destroyed. Woohoo! The war machines of the illagers have been smashed. Victory! Woohoo! Vad kommer vi få då? Vad kommer vi få bra? Vad kommer vi få för bra sak? Vad säger jag? Level 18. Haha! Nu då. Mina vänner, vad vill jag? Jag är Soul Healer. Åh gud, den var bra. Åh gud, vad mycket liv. Okej så. Yes. Den är mycket bättre än den. Det vill jag inte ha längre. Och sen... hallå? Du vill jag ha, ja. Sen vänta. Var är den där? Ja, där. Du ska stå här. Ja! Okej då, mina vänner. Det här väntar lite. Eller inte alls. Okej, så vi kollar här. Vad har du för något? Armor. Nej, det vill jag inte ha. Food servers. Men när kommer det då? Men vänta, den behöver jag väl inte ha då? Alla typ. Och sen jag behöver den visst. Så. Okej, så jag kan enchanta 5 stycken grejer. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Hej då.